Ett tillbakahopp, det visade ju lite saker. Så. Kan vi ta fram herr Oskar här för mitt uppe? Ge herr Oskar en varm applåd. Herr Oskar är mest i senhetsmila rustning. Och ju längre fram i tiden man kommer, desto mer vanligt del av senhets rustning. Och i duell så är det väldigt bra. Vi tänkte att vi ska låta William här låna herr Oskars svärd, så ska ni få se varför det är så bra att ha rustning. Varsågod. Precis. Som ni ser, svärdet gör inte så mycket nytta. Rustningen skyddar mot just klingan. Men det finns ett sätt man kan ta sig förbi rustningen. Och vi nu greppar svärdet på mitten. Det här kallas halvsvärd. Och det blir som ett litet djup. Med det kan man komma åt knäveck. Man kan komma åt under armhålan. Nu visar på andra sidan, för de andra sidan också. Man kan sätta spetsen i armväcket. Eller i handsken. Vanligt så gick man efter visiret, det ska springa med hjälmen. Under hjälmkant. Eller så gick man in under ryggbrynekjolen och rätt upp. Därför att oavsett hur mycket rustning du har, så har du inte tillräckligt med skydd mellan benen. För du behöver kunna röra på dig. Så, och så redan mot någon i rustning så visste man att just där var det lätt att få på att få slut på sin rustning. Om jag råskar på transportnätet. Inlärd från Söderköping. Vad du ställer i här.